Det som vi ska göra nu är att vi ska försöka få med oss fackverken in i A-modellen. Om vi går till vår A-modell så kommer vi se att de fattas där. De finns ju inte med här, de finns bara med i K-modellen, va? Tittar vi i 3D-byn, bara för att vara säkra på det, så kan vi gå till lampläget och wireframe. Ja, de är ju med där, fast de syns inte. Och vi har ju väldigt svårt att få fram dem också. Jag kan ju tabba för att få tag på ett sånt där. Så. Men jag kan inte göra så mycket med det. Jag kan inte kopiera det. Jag kan inte följa en hide på den heller. Så hur ska vi göra då? Ja. Vi får göra så att vi går till vår K-modell och hämtar dem därifrån helt enkelt. Så vi öppnar K-modellen. Så heter den. Här ser vi dem. Här är de inte dolda. Om jag tar tag i mitt fackverk. Där. Nu ser vi att det här är en DVG-fil. En 3D-DVG. Och den vill jag liksom exportera ut från den här modellen. Och få med mig i A-modellen mer. Jag kan se att den ligger på 8920 höjd, det är bra att komma ihåg det nu. Jag skapar en ny 3D-vy. Vi väljer Duplicate, vi gör på den. Och den här kan vi kalla för fackverk. Så. I den här vyn så vill jag gömma allting utom den här. Den här vyn, den tänkte jag exportera ut härifrån, den här fackverket. Så vi går till export. DVG. Så vi exporterar ut bara den här. Projektinstallation. Jag döper den bara till fackverk. Vi ser hur den blir. Vi stänger den här modellen. Och så öppnar vi A-modellen igen. Det här kan vi behöva göra både till VVS och ventilationen och elen också. Vi går till 3D. Och här väljer vi Insert och Import CAD. Fackverk. Där har vi den. Och nu ska den finnas här någonstans. Vi går till wireframe. Så, den kom till och med på rätt plats från början. Va? Det var bra. Och nu är det en DVG modell som jag kan kopiera över till de andra två ställena. Då har vi för stomlinjeavstånd här. Det ser vi inte, men jag tror att den låg på den stomlinjen där. Om vi kan gå tillbaka och titta igen. Ja, den ligger där vid entré. Då kan jag har den fortfarande markerad. Så jag kopierar den nu. Klickar i multiple. Från den första stomlinjen till den andra stomlinjen. Till den tredje stomlinjen. Och det var bara tre fackverk, så nu är vi färdiga här. Så. Nu har jag fått in med det här fackverket i modellen. Så. Sådär.